God morgon! Det är lördag och just nu pågår Rainbow Six Invitational. Jag är dessvärre inte i Montreal, så det kommer att bli lite intressant med att sitta och titta hemma på matcherna. Jag kommer dessvärre missa finalen och Year 4 Reveal därför att jag kommer att vara på ett annat event under söndagen. Men eftersom Road to SI-playlisten är uppe så tänkte jag att varför inte sätta sig ner med den? Och så får vi helt enkelt ha lite trevligt med att banna folk. Eller banna operatörer då. Och spela lite bomb. Vi bannar Blitz. Jag tänker banna Blitz. Alla ska banna Blitz. Blitz är så jävla knepig att slåss emot så att Blitz blir bannad, det händer nästan hela tiden. Så, då inväntar vi och ser vem de bannar härnäst. Om de bannar Ash som har blivit nerfad eller om de bannar någon annan. Det vore för sig väldigt kul för mig att spela Ash den här vändan och välja G36 bara för att få ha kvar AK:en. Sen vill jag minnas att jag vet inte om jag har kvar just den inställningen på Ash G36. Men jag överväger faktiskt att välja Ash för GT6 bara för att jag är lite traditionell när det kommer till Ash. Jag har aldrig riktigt bytt över till R4 för jag tycker inte den är snygg. Medan jag å andra sidan tycker GT6 är ett av mina absoluta favoritvapen. Så vi får väl helt enkelt se vad som ballas på defensiven för fienden. Ingen hard breach blev väl. Alltså, det är lite intressant att de bannade Montana på offensiven. Det är kanske inte riktigt vad jag hade väntat mig. Cavera. Jag skulle nästan föreslå slå Mira eller Maestro på defensiven. Echo kan vi också banna faktiskt. Echo. Ban his ass! Så ja. Första rundan. Vi verkar börja på defensiven den här vändan. Jag tror att vi väljer laundry room. Någon annan valde i och för sig dock, så jag övervägde. Ja, men det var ett tag sedan som jag körde Rook. Och Mute är inte lika effektiv på bomb som han kan vara på Secure Area eller Hostage. Så jag tror faktiskt att vi kör Rook i det här fallet. Hans MP5 är så jäkla underbar så. All right. Armor's down. Pick it up or I'll shoot you in the face. Vi lägger ner lite förstärkningar här så att de inte kan slänga in den här bomben hur jävla lätt som helst. Klappt. Och vi ser till att inte bli skjutna av våra egna bara. De har hittat denna bomberna. Vi har inte sådär jättemycket i form av... Roaming Rook är alltid en intressant taktik. Enemy scan incoming, starting the clock. Vad fan, banna Lion! De sprängde någonting här uppe. Pickle dude.
Jag hoppas de inte har Jackal. Compromised. De vet att jag är här nu. Tack. Look behind. Tango down. Enemy drone is coming in for a scan. Your location has been compromised. He's on the stairs. Copy. Lion. Så länge jag håller dem upptagna så spelar resten inte så mycket roll. Jag är lite fascinerad av att ingen verkar tänka på att ta hand om fönstret. Tango down! Op 4 has located a bomb. You know what to do. Op 4, last stop standing. He's by an op 4 car. He's on me. IQ is on me. Where is he? Upstairs. Okay. Snygg rush in där av IQ, men de slösade för mycket tid på att försöka få bort mig. Och jag borde egentligen bara stått kvar där och täckt det där området. Men alltså, jag kostade dem åtminstone en minut. Då de var tvungna att hantera folk på båda hållen. Honest! Nice. Jag är fortfarande lite förvånad av att ingen av dem tänkte på att hoppa ut och anfalla mig bakifrån. Hade de bara tänkt på den saken så hade de förhoppningsvis klarat sig lite bättre. Men jag kör nog vote, låter dem välja så kör rook igen. Vi fick bra utdelning första matchen i alla fall. Protect the bombs. Ska bara fixa en sak. Där. Armor's down, pick it up. Ja, vi fick ju en ersättare för den summen fort nog i alla fall. Bomb location compromised. Plan accordingly. Då ser vi till att sätta upp det här. Klart, compromised. 5 seconds left. En drönare mindre. Snyggt. Jag inser att jag har Invitational Charmen från förra året på den här MP5-an. Det är faktiskt lite passande. They're rappelling outside the window. Reload. Fuck or last stop standing. The roof. Did anyone get Lion by the window? No, never mind. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Hey, bro. Vi behövde inte göra så mycket själva.
Utan Lion hoppade runt själv, vilket han kanske inte borde ha försökt, om vi säger så. Nu kör vi Kitchen då, så kör vi Rook igen. Varför ändra på en vinnande kombination liksom? Armor's down, pick it up, or I'll shoot you in the face. Bomb location compromised. Plan accordingly. This is the holiday reinforcement setup. Intressant mirror placement där, men vi kör på det. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Vi placerar oss här så länge. Och förbereder härifrån kan vi nämligen flanka rätt bra utan att vi är på den mest, lite mer uppenbara sidan att finnas på andra våningen. Alltså Lion använder inte sina scans effektivt. Han förväntar sig att vi ska helt enkelt bara ställa oss upp och fortsätta röra på oss bara för att han scannar. Och det gör vi ju liksom inte. Doc, I need heal, please. Oh, window. Han wasted den där andra scannen alltså. Det var inte. Blackbeard is down. He has the diffuser. Jag hörde inte ens att Blackbeard kom, vilket bara visar hur vilken jäkla överlägsen position det där egentligen var. Vi får se om någon kommer först. Lion window. The diffuser is here on ping. Jag vet att jag inte. Nu kommer de här. Lion is down. Left, Jonathan. Master. Fuse is down to 50%. Återigen, det där kostar dem tid som de inte har. Jag är ändå rätt stolt över att jag två gånger lyckats vara en så irriterande jävel att de har haft såna uppenbara problem. Jag menar 20 sekunder och de tappade två operatörer på det där varav en blev allvarligt skadad. Op 4, last op standing. 15 seconds. Left, doctor, left. Yes. 10 seconds to go. He's inside. 5 seconds to go. He's planning. Oh, he's... Kill him. No shit, what the fuck? Yeah. Dags för oss att anfalla. Det här kommer bli kul.
Vi ser till att välja Ash. Nu valde jag Firmite. Varför? Ash var redan vald. Det var därför. Ska jag köra Thatcher i sådana fall då? Jag är lite splittad. Jag kör Firmite helt enkelt. Jag är bättre med Firmite i alla fall. Någon annan plockade Ash så. Finns inte så mycket att göra åt den saken. Jag ville faktiskt spela Ash på grund av G36, men... Need to use your drone to locate a bomb. Possible downstairs. De kan vara där uppe också. Insertion in 5 seconds. Intressant, har vi inte hittat bomben? The diffuser has been secured. A bomb must be located and defused. Kameran är borta. Drone is ready to go. Jag förlorade i alla fall min drönare på väg ner så. Where are they? Downstairs. Okay, thanks. You have located one. There we go. I'm gonna have a look on top side. Claymore upstairs now. Intressant nog har de inte placerat. I'm setting up a distraction for you. Here it comes. Tango down. I'm injured. Tango down. Tango down. Nice. Op 4 eliminated. Okay.